Vid Elim Erikssons anläggning vid Telefonplan i Stockholm arbetar 5000 människor med att konstruera, tillverka, administrera och sälja telefonsystem. Det rings mycket här. Både interna och externa telefonsamtal. Ungefär 25 000 gånger om dagen. Ja, men är det ingen som kan svara? Eriksson, god morgon. Tyvärr ingen svar. Sonja Persson på 66112. Här arbetar också 30 växeltelefonister som har fullt upp att göra och lite till. Ja, men snälla lilla fröken, det här är tredje gången jag ringer nu utan att få besked. Telefonaktiebolag. Jo, jag tackar, ja. Visste ni att sånt här händer flera tusen gånger om dagen enbart vid Telefonplan? Att ingen svarar alltså? Det blir 1,3 miljoner gånger om året bara här. I hela Stockholmsområdet tappar vi förmodligen uppemot 3 miljoner samtal om året. Hur hög siffran är för hela koncernen vågar man knappt tänka på. Vad beror det här på då? Ja, man kan ju inte sitta och svara i telefon hela dagen. Ja, det beror ju på att jag inte har någon sekreterare som kan ta hand om frågorna när jag är ute. Och jag är ofta ute. Ja, det är sekreterarverkets fel. Ja, det är min chef. Han talar aldrig om vart han går. Ja, det är ju den här gamla växeln. Den fungerar ju aldrig. Här upplever vi inte att det är något problem. Ja, det beror väl på den dåliga disciplinen vi har här. Att tala om var vi befinner oss någonstans. Ja, det är säkert växelns fel. Ja, förklaringarna är många. Vi kan väl koncentrera oss på några av dem. Den gamla växeln som någon sa aldrig fungerade. Den har bytts ut mot en modern MD110 eller A335 som Televerket säger. Avsikten är att vårt telefonerande inom Ericsson ska bli enklare. Med hjälp av MD110 kommer alla att bli växeltelefonister. Ja visst. Med MD:n ska vi inte behöva tappa ett enda samtal. Och vi kan låta våra växeltelefonister syssla med viktigare saker, som att ta hand om de som ringer och inte vet vem de ska tala med, eller ta hand om samtal som måste telefonistexpedieras. Med MD:n kan vi låta växeltelefonisterna syssla med de riktigt viktiga sakerna. Ja, man kan ju inte sitta och svara i telefon hela dagen. Nej, det kan man inte. Men det ska man inte heller behöva. För med MD110 så kan man få massa nya tjänster som man inte kunnat få tidigare från sin telefon. Och det är framförallt fyra viktiga tjänster. Det är medflyttning, vidarekoppling, transport och vad vi kallar pickup. Ska vi börja med medflyttning då? Om jag vill lämna mitt arbetsrum tillfälligt och gå iväg till en arbetskamrat så vill jag gärna ha samtalen kopplade dit. Eller hur? Det är mycket enkelt att göra. Man lyfter luren där och sen slår man stjärna, 21 stjärna. Sen slår man arbetskamratens anknytning. Sen slår man en fyrkant och då får man en kvittenston och då vet man att det fungerar. Nu kopplas mina samtal automatiskt till min arbetskamrats telefon. Visst är det bra? Du, Hallberg, ja. Är någon som ringer till mig och söker efter dig? Jag kommer. Jo, en sak till. Man måste ju naturligtvis tala om för sin arbetskamrat att man har kopplat över sina samtal till honom. Annars blir han lite förvånad. Nu är jag tillbaka i mitt arbetsrum igen och då vill jag förstås ha tillbaka mina samtal. Då gör jag bara så här. Jag trycker fyrkant, 21, fyrkant. Hopp. Hej. Slå ner. Tack. Elisabeth, det är kris. Jaha. Vi får inga pengar. Förlåt, Lenny. Ja, Hallberg. Jo, jag är lite upptagen så jag kan inte prata just nu. Nej. Ja, jag förstår det, men jag kan inte prata just nu. Jag ber dig att återkomma, ja. Jag ber dig att... Just det. Tack så bra. Hej. Ibland måste man ju få vara ostörd på sitt arbetsrum. Och det kan också vara så att man är bortrest och inte kan nås på sin vanliga telefon. Då kan man använda en tjänst som heter vidarekoppling.
Och det går ut på att man kopplas vidare till en annan person. När jag fick min MD110 inkopplad här hos mig så bestämde man att alla mina samtal av den typen skulle kopplas till Kurre på EDS. Det är väldigt enkelt. Man bara gör så här. Man lyfter telefon, stjärna, 21 och fyrkant. Då får Kurre alla sådana samtal. Jag måste naturligtvis tala om för honom vad jag håller på med när jag kommer tillbaka och vad budskapet är. Ingen som ringer till mig ska bli svarslös. Elisabeth, det är alltså katastrof. Alla dina beräkningar är, tror jag... Tack så bra. Hej. Ja, nu vill jag ju ha samtal igen. Och då gör jag bara så här. Jag slår fyrkant, 21, fyrkant. Och lägger på. Lätt, va? Titta, det fungerade. Hallberg, god middag. Vad sa du? TT genom MDP. Jaha, jag har provningsteknik. Jaha, jaha. Och du sökte efter... Nej, han finns inte här. Men om du väntar så ska jag koppla över. Då gör jag så här. Jag slår R och sen det numret till den som personen söker efter. Ja, hej, det är Hallberg. Du, jag har någon här som du säkert kan hjälpa. Här kommer samtalet. Okej, hej. Ni märkte säkert att det var ett internt samtal som jag kopplade över. Förut kunde man bara koppla över samtal utifrån, externa samtal. Så att MD110 klarar även den här saken bättre än sina föregångare. Ja, ni har kanske lagt märke till att MD110 kan många konster som tidigare telefonväxlar inte kunde. Men det är så att... MD110 är inte bara en telefonväxel. Utan den kan också utföra en massa... Ja, som sagt var. MD110, det är en vän... Ursäkta mig ett ögonblick, jag måste se vad det där är för någonting. Alltså. Ja, Hallberg. Jaha. Ja, just det. Du, nu är jag lite upptagen här, så jag skulle gärna vilja att du hörde av dig senare. Ska du säga om en halvtimme eller så, ja? Mm. Ja, det är fint. Tack ska du ha. Hej. Ja, vad vi såg här, det var en ganska enkel manöver. Jag kommer promenerande i korridoren och hör att min telefon ringer 45 meter bort. Och jag blir lite orolig av det då. Men... Då kan jag lugnt och sansat ta mig in i ett annat rum och istället lyfta luren här och sen slå mitt eget nummer och sen en sexa. Den här servicen, den här tjänsten kallar vi för pick-up. Och den gör att man kan ta det lite lugnare. Man behöver inte längre springa omkring som en galen råtta. Bra, va? I Stockholmsområdet ska vi successivt byta till MD110. Därmed kan vi bilda LMCOM-nätet. I detta nät kommer 25 000 olika telefonanknytningar att höra samman. Någon som ringer till Kungens Kurva, men i själva verket ska till Älvsjöfabriken, ska inte behöva ringa om. Han ska kunna kopplas vidare direkt. MDN kommer också i en framtid att användas för dataöverföring. LMCOM och den nya växeln ställer högre krav på alla som har telefon. Och det är viktigt att alla lär sig de här fyra viktigaste tjänsterna. Och själva knapptryckningen kan ju inte vara någon svårighet, för det finns ju faktiskt fusklapp. Jo, men du vet, vi måste försöka hålla reda på varann och hålla reda på oss själva. Det är ju inte svårt att tala om vart man ska gå. Och med MDs hjälp så kan vi ju ta med oss samtalet dit vi går och eller se till att någon annan passar telefonen. Jag menar, krångligare än så är det ju inte. Vad sa du? Ja, visst är det enkelt. Okej, tack så. Hej. Eriksson, god morgon. Tyvärr ingen svar. Sonny Persson på 66112. I Stockholmsområdet förlorar Eriksson 3 miljoner samtal om året. Och det är 20 000 samtal om dagen. Och det förstår både du och jag att det är inte särskilt bra. Men med MDs hjälp ska vi kunna trycka ner den siffran till noll. Ingen som ringer till Eriksson ska behöva känna att han blir svarslös. För det är förstås viktigt för telefonaktiebolaget LM Ericsson att kunna hantera sina telefoner.
Ericsson är ju världsbäst på att tillverka telefonväxlar, telefonsystem och telefoner. Och då måste man också kunna hantera sina telefoner världsbäst, eller hur? Det här är ju inga konstiga saker, det är inget krångel över det här alls. Till och med jag har ju lärt mig det här.